God morgon alla. Jag börjar utan kamera så kommer jag tänka på att det här måste ju vara med. Vi har börjat slänga ut bröte ifrån logen, loftet. Och idag händer allt detta som jag har velat göra så länge. Vi ska städa på loftet och i logen så att vi kan slakta imorgon. Jag har bara denna dagen på mig. Så allt som ni ser här måste vara rent just på denna betongytan då, vill säga. Så här ska vara rent idag. Och det kan jag göra genom att städa upp här inne. Så här ser ni. Jag har börjat städa hästkärrorna. Jag har sopat upp, jag har slängt ut allt som ni står där, det låg här. Så det här har jag ställt här, sopat. Och sen ska vi göra rent här. Och sen så ska alla, planen är att alla jordbruksredskap ska upp och ställas här uppe. Istället för att stå ute. Den här skogakälken, eller timmerkälke, den ska sparas. De två hästkärrorna ska sparas. Dessa bägge ska sparas. Vet inte exakt vad de är. Jag vet att en kör man i havre tror jag. Eller halm. Så man slår ut kornet eller veten. Tror jag, en av de här. Men jag tänkte att vi ska titta på det lite djupare en dag. Men höfläkten, den ska ut. Och tack vare att jag bytte höhissen till en vinsch, så kan jag ju använda det här äntligen. grejen är med det här är ju att först har jag en knapp jag måste dra med eller hålla i. Och sen har vi en förlängningskabel som man måste hålla koll på. Och sen har jag den gamla vajern till släden som, eller den som jag har sparat för att dra i då, så jag inte kan dra i kablarna. Det är det som är nackdelen med just detta. Fördelen är att jag kan stå här och lyfta och inte där borta vid växellådan eller hömotorn. Så att jag kommer mycket, mycket närmare grejerna som jag ska lyfta. För det andra var ju en höhiss och inte en lyfthiss på det här viset. Plus att jag kan justera och det är väldigt lätt att dra. Kolla här. Med en hand. Smidigt. Jag ska flytta hästkärrorna och allting in till detta hörnet. Och då vill jag göra rent här. Då är ju planen att jag ska kassera den här gamla höblåsen. För det är någonting som jag aldrig kommer använda. Så då är det lika bra att göra det nu. Så jag får utrymmet. Vi kan dra fram den. Höblåsen gick ut bra. Nu har vi den här strängan som vi ska se om vi kan hissa utan att det händer någon olycka. Se här. Thank you.
fall förhoppning att den är så pass hög så vi får över den över golvet. Sänka ner det lite. Så, du ligger mot golvet. Det jag nu vill göra är att flytta de här bägge. Ställa dem där. Sopa undan. Och sen ställa in dem i längs med kanten där igen. Och sen förhoppningsvis, om jag kunde få in bägge hästvagnarna här. Traveling days, oh Lord, please, can't you hear my prayers? So I rode my buddy up the mountain, to a place where I can sit my rocking chair. Rode my buddy up the mountain, and I'm never going back again, I swear. Most likely the son of mine will be found in the mountains where I'm born and raised. I paid my duty with a sunny side cutie. Oh Lord, hear the sorrow in my heart. I rode my buddy up the mountain, to a place where I can sit my rocking chair. I rode my buddy up the mountain. Så. Står han där. Torr och fin. Nu ska vi städa upp här. Vi får undan allt detta skräpet. Sopa upp. För det kommer mer grejer. Då måste vi ha yta. Vi ska försöka tänka på vad det är vi ska ta ner först i år. Ja, nu är det mesta uppe. Vi har 2 stycken gamla slotterbalkar. Vet inte än vad jag ska göra. De får stå här så länge. Det är möjligt att vi lägger ut dem på försäljning, bägge 2. Jag har ju min riktiga roterslotter där. Plogen står ju närmast för den kommer ju användas. Elmotorn till gamla höhissen. Den kan vi använda till de gamla grejerna där inne sen. Den höluftan och strängan står där nu.
Där har vi ju konstgödselspridaren. Ett litet slag till grollen. Där har vi potätesbrätten. Står där. Och sen två stycken tunnor med konstgödsel som jag tänkte jag kör upp. Så vad har vi kvar nu? Jo, vi har lite städning och plockning. Om vi tittar ner här nu då, så är de mesta maskinerna borta. Så det är verktyg ska bort, tunnor eller vad heter det? Dunkar, kablar, skräp ska köras iväg, ska rensas upp. Här är massa skräp som ska rensas upp och här, så att hela denna ytan som är här blir ren. Kommer inte bli 100% rent, men så rent så att vi kan slakta är planen. Alltså jag menar, kolla här. Här gick inte att komma in innan. Det var så mycket skräp så att det gick inte att komma in. Så det har jag egentligen hunnit med i går och idag, det är att städa där uppe, kör upp alla grejer här dit upp, ja, montera hissen också givetvis. Så Destin, hon är kvart över två nu ungefär, 22. Så nu blir det typ plocka det sista, städa undan så denna betongdelen här är ren, bort med alla grejer. Jag har varit borta hos Göran, bonden är borta, och hämtat ett badkar som vi ska fylla med vatten. Ska också ner till svärfar och hämta, han har en gammal ångpanna som han använder till att göra rent biramar och sånt. Så den ska vi ta upp idag, och ett bord som vi kan lägga grisen på. Så det är mycket kvar. Jag har säkert utan vidare 2 timmar kvar här och bara rensa, klippa av vajrar och få undan all jävla skit. För den här kanske är lös. Jag får den här hunden. Det här får gå som skrot. Jag börjar känna att jag skulle vilja spara den höghissen, men nej, nu, den får bara gå. Får ta det en dag sen och tömma en olja och så slänga ner den här och så köra iväg den som skrot. Och så får den ytan där uppe bli lager förvaring. Men vi är på god väg. Imorgon klockan 8 så ska vi börja elda och värma upp vatten. Så vi har att göra. Vi har att göra. Ja. Det börjar bli rent här. En hel säck med sopor. Både uppifrån och här. Jag har lite grann kvar. Jag ska finlira. Det är lite plåt som ska slängas. Lite sånt här klinker som ska köras upp till loftet. Men jag känner att det som står här får stå här. Det gör ingen fara. Här har vi lite gamla fönster som är rätt fint att spara. 2 dörrar. 3 dörrar. Till boxarna som vi ska bygga. Och så lite galler. Jag vet inte riktigt syftet, men. Och sen har vi ju tömt här. Jag skulle vilja ta upp den gamla slipstenen. Men jag har funderingen på om jag ska slänga den. Jag vet inte. Här gör jag ingenting mer än att jag ska lyfta upp de här tunnorna. Som har flygit ner nu när det har blåst. Men annars så börjar det arta sig här. Nu har jag en hel kärra med verktyg som ska in i verkstaden. Jag har lite skrot som ligger här som ska köras bort till grusplanen. Som sen när vi börjar jobba nästa vecka köras till tippen. Ja, det blir bra. Ja, nu har svärfar varit här. Vi har kört hit ett bord. Och som jag sa, den här ångpannan. Vi ska ju få se den lite mer imorgon istället. Det är så dåligt ljus här nu. Men det är ju arméns gamla ångpanna. Så ja, det känns bra. Nu ska vi ta ut detta, köra bort detta. Köra bort det skräpet. Och så köra bort skroten. Och sen så lägger vi ner för ikväll. Härligt. Ja, till er alla. Gilla och dela. Och är ni inte redan prenumeranter så blir det. Ha det gott nu. Tja.